Den här gången så tänkte jag låta er titta lite på den träning som vi har ägnat oss åt i stugan här uppe i Tandådalen där vi befinner oss. Och jag vill att vi ska prata om inlärningsteknik. Och då menar jag både för dig som hundtränare men också att vi behöver tänka på att hundarna behöver lära sig vad inlärning är för någonting. Det finns ju många sätt att lära hunden beteenden. Och hundträning går egentligen ut på att förstärka beteenden och ibland även ta bort beteenden. Men hur vi kommer dit, det behöver vi ju testa oss fram. Och det finns lite olika skolor och trender. Många jobbar med free shaping, det vill säga att hundarna ska tänka ut slutmomentet och slutbeteendet. Jag har testat Belle lite där och jag upplever att hon anammar inte det här med shaping, klicker och att hon tycker det är kul att leta beteenden. Precis som jag ser i vissa hundar jag också har i träning. Att de snarare tycker det är lite jobbigt att få den här pressen att leta beteende. Belle, vad jag har lärt mig hittills, är väldigt lättlärd hund. Hon anammar det jag vill lära henne och jag upplever att hon anammar också det verbala kommandot som jag vill ha på momentet. Det gör att, som ni ser här, att när jag vill att hon ska lära sig att stå på den här skolådan som är någon typ av rekvisita som jag hittade här i stugan, så är ju slutbeteendet det ni ser här nu. Att jag vill att hon ska gå upp med båda framtassarna. Där är jag nöjd. Och det är första träningspasset av det här momentet som ni får se. Hon är inte van att jobba med tassarna på det här sättet. Jag har jobbat mycket med touch med nosen och lite så. Som ni ser ibland att när hon blir osäker på vad hon ska göra så är det första som hon tar till. Men nu vill jag ju att hon ska se den här lådan och att hon ska ställa sig på den. Och nu hade jag ju då kunnat väntat ut henne och liksom förstärkt på olika sätt, lite likt leken varmt eller kallt, fått henne att förstå och guida henne vad hon skulle göra. Men jag testar istället att lyfta tassen, sätta den på lådan och där belönar jag. Kommandot som jag använder här är bara ett upp, för det är hennes ord att gå upp på saker, en sten, en möbel eller vad det kan vara. Ni ser, hon är lite obekväm med att ta i tassarna och det är hon generellt, att hon tycker det är lite jobbigt när jag petar på henne så. Men där, kolla, nu förstod hon och där förstärker jag med bra upp, duktig upp, så att hon får ordet här ganska tidigt. Jag vet att det finns hundtränare som istället väljer att vara ganska sena med att lägga ord på slutbeteendet innan man verkligen har slutbeteendet. Men jag väljer här i och med att jag tycker att hon är snabb på att förstå ord och beteende ihop, så väljer jag att lägga in det tidigt. Och nu testar jag också bara att säga upp, hon duttar på handen. Jag försöker visa henne lådan. Och då kommer lite så andra beteenden här. Hon vet inte riktigt, förstår inte riktigt. Jag gör ingen grej av det utan försöker få upp henne på lådan igen på ett annat sätt. Och nu är ju balansgången bra. Att hon inte får tappa fokus. Och det är där jag känner med vindhundshjärnan här. Det blir lätt som ni ser här nu att oj, här låg den tomteluva som vi kan leka med och lite så. Att hon, när hon tappar lite fokus, gärna far iväg på annat så att säga. Här nu jobbar jag mycket med att få tillbaka henne. Att, nej men nu har jag sagt, nu ska vi jobba här på den här lådan. Jag gömmer tomteluvan lite under armen så inte den är i fokus. Syftet med det är att, okej, hon ville ha tomteluvan. Nu ska jag bara få henne att göra som jag vill. Och sen får hon tomteluvan. Är ni med på logiken då? Att okej, du visar att det här är den lönen du vill ha för jobbet. Då fortsätter vi jobba lite till tills jag bestämmer att vi slutar den här övningen. För det är någonting jag försöker lägga mycket fokus på som ni kommer se längre fram i det här klippet. Att även när hon tappar lite fokus och lite sådär att jag vill inte att det är hon som bestämmer när övningen är slut. Och det är helt enkelt en träning. Precis som hundar ska ha kondition fysiskt så behöver de också mental kondition att orka jobba. Och det är någonting alla hundar behöver mer eller mindre. Men nu här, jag låter henne fortsätta jobba på lådan. Och som belöning så har vi kul med tomteluvan istället och jag lägger bort godiset bakom ryggen. För det gäller ju att vara lite smart här. Vi måste ju utgå från hunden vi har att jobba med. Hur motiverar vi den att göra alla knasigheter som vi har bestämt? Och här så är det väldigt mycket fokus på leksaken, vilket är bra. För nu måste hon ju lära sig att okej, tomteluvan, den vill jag ha.
Men jag måste fortfarande lyssna, jag måste fortfarande vara fokuserad för att få den. Super, super bra träning inför träningen när vi kommer på hinder sen. Och det är exakt det här jag vill ha med mig. Att vi förstår varandra, jag lär mig hur hon funkar och hon förstår vad jag vill, så att vi har det med oss när vi tränar viktiga saker, så att säga. Och här kommer vi in då på dag 2 av den här typen av träning. Träningspass nummer 2, dagen efter. Då går jag tillbaka lite till där vi var dagen innan. Att jag bara förstärker att gå upp på låda, det är där vi får godis. Ni ser det här ständiga duttandet nu. Ibland kommenderar jag det och ibland gör det på eget initiativ. Jag kommer att skala den här kunskapen nu lite grann för att anpassa den mot agilityn. Så först vill jag bara liksom testa hur mycket förstår hon av sitt, i det här fallet uppkommando, att gå upp på lådan. Jag tycker ändå att hon anammade det väldigt fort från gårdagen. Och ni ser också att jag lägger en grund att hon på också ett kommando får gå av lådan. Så hon får inte bestämma själv när hon går upp och på, utan det är jag som försöker styra det. Och det har att göra med det här. Att jag vill att hon går upp på mitt ord. Men sen vill jag också nu att hon ska stanna här. Så hon får inte själv välja när man går av. För då upplever jag att vissa hundar shapear sig själva. Att de går av för att sen få gå upp igen för att få en ny godis. Och sen gå av för att gå upp igen för att få en ny godis och så vidare. Där måste vi förekomma hundarna lite så att de inte hittar en genväg till att få massa belöning. Men nu då? Nu vill jag ju ta det här ett steg längre. Hon är van vid den här typen av träning, det har ni kanske sett förut, att jag kan stanna henne och sen gå runt henne utan att hon följer med mig i rörelsen. Nu missförstod hon mitt uppkommando här, så hon går upp på soffan. Så jag försöker här att anamma samma kunskap egentligen. Hon vet vad det betyder. Och så försöker jag bara få henne att stanna på lådan. Vilket var lite svårt här nu. Det är alltid svårt att addera lite fart. Även om det här är väldigt lite fart. Det jag vill se här nu är att hon försöker göra rätt. Och att jag vill att hon anstränger sig för att faktiskt bli kvar på lådan. Min rörelse får alltså inte vara störning. Där såg ni att hon verkligen försökte hålla balansen för att stå kvar på den där lådan. Jätteduktig tjej. Där vill jag ha belöningspunkt på lådan. Så att det är där hon bygger liksom en bra punkt att vara på. Och nu kommer vi till det här att jag testar att gå runt henne lite. Och jag vill ha hennes fokus framåt hela tiden. Och hon får inte gå av förrän jag ger släppkommando. Där. Vi kan tyvärr inte jobba med så hastiga, häftiga rörelser här. För det var så halt på golvet. Här gör vi samma sak åt andra hållet. Hon tyckte det var lite svårare eftersom soffan var bakom. Se det som att man gör ett moment på agilityplan men man har andra hinder nära. Här måste hon fortfarande fokusera på lådan. Även om den där soffan också var väldigt lockande att vara vid. Och här är stadga. Man får ha sina egna kriterier. Jag tycker det är okej att hon vrider huvudet. Men hon får inte flytta fötterna. När jag vill springa lite framåt, jag försöker jobba lite med energi. Hon får inte anamma min energi, jag ville gå av lådan. Utan även om jag hade kunnat springa lite ifrån henne så får hon inte gå av lådan förrän jag säger till. Och ni hör ju säkert här när jag berättar om vad vi tränar att det finns mycket grunder som vi jobbar med på agilityplan som jag får in här. Allt ifrån startträning till stadga på gungan till exempel. Att behålla fokus. Och just fokus kommer vi in på här nu, att det här är slutet av passet. Det här är en dag när det har varit väldigt kallt ute så hon har inte kunnat få göra av med energi ute. Så jag tänker att vi jobbade på ganska mycket inomhus den här dagen för att hon skulle bli nöjd hund och inte röja runt i stugan. Det här är också ett relativt nytt moment och det här är ju min grund att träna på att gå in framför och vända upp. Alltså för mig en bakombytes signal och även till flickorna sen. Och här börjar vi tappa vippet gärna lite grann. Ni ser hon titta lite åt olika håll och sådär. Tar fokus från barnen som hoppar runt i bakgrunden. Men nu märker jag ju då att okej, vi har inte jättemycket kvar. Men det är fortfarande jag som vill avsluta. Precis som förut med tomteluvan så går hon och petar på en leksak som ligger nära. Då har jag ju det som lite verktyg att jobba med här snart. Här tror hon att det är husse som kommer hem.
Och hon gör lite olika beteenden här för att slippa mina krav. Men viktigt då, även om hon hittar på massa saker här, att få tillbaka henne. Jag är fortfarande lugn, så det är inte att jag lägger någon press och kräver att hon ska jobba. Utan jag med samarbete får henne att komma tillbaka. Och jag fortsätter att jobba bara helt lugnt. Det man kan göra här är att man lägger in någon extra belöningspunkt. Bara för att hon ska hålla mera fokus. Och sen så vill jag såklart kramas lite här. Så att hon lägger fokus på mig. Jag tar till touchen. Touch är ett beteende som ni ju förstod nu att hon tycker om. Och därför tar jag till den när hon börjar tappa lite fokus. Det är ett väldigt kravlöst. Alltså det kräver inte så mycket av henne att nostutta i min hand liksom. Och sen testar vi lite andra saker när vi ändå håller på här. Och igen är det beteenden som hon är bekant med. Vilket är viktigt då när vi börjar tappa fokus. Och trots då att Melke gick i bakgrunden och Lova går i soffan och kommer att prata lite. Så vill jag att Bell håller fokus och det här är superbra träning. Som belöning för allt det här så tar jag upp leksaken som hon ju ville ha för en stund sen. Och vi leker lite med den. Det vi kan på det här hala golvet. Och här börjar jag att avsluta våran träning helt enkelt. Lite tass. Och lite kram och gos. Jag tar ju ingen träning för givet. Oavsett hund jag har. Utan jag vill ju bygga ett värde att de ska tycka att det är kul. Oavsett om jag jobbar med ledarskap för människor. Eller om det har med hundarna att göra. Så vill jag ju alltid att drivet för uppgiften ska ju komma inifrån individen oavsett vad det är som motiverar den. Och det är det jag tycker är så viktigt här, att vi ska lära känna varandra och vi ska vara ett team och hon ska ha en positiv association varje gång det handlar om träning. Sen får vi laborera med resten. Hur funkar inlärningen? Hur löneförhandlar hon med vilken belöning vi ska ha och så vidare. Det är detaljer som man tar längs vägen och ibland är det också dagsform. Tack så mycket för att ni tittat. Hej då!